Funktion, Formel, Värdetabell och Graf. Fyra begrepp som ni måste kunna efter den här avsnittet. Men jag ska börja med funktion. De andra är lite lättare kanske, men funktion är lite svår att bita i. Så ska vi titta. Så här, om sambandet mellan två variabler x och y är sådant att varje x-värde enligt någon regel ger endast ett bestämt y-värde, kan vi säga att y är en funktion av x. Variabler har jag gått igenom i mina tidigare videor, och formell har jag gjort också, men jag har skrivit här också. En formell beskriver ett samband, så oftast funktion också kan man skriva som formell. Funktion kan man skriva i olika sätt, som berättelse, beskriva den i berättelse, i tabellform kan man beskriva det också, i formell som ni har sett här, och i graf. Så alla de tre ska visa senare. Men vi ska fördjupa oss lite med, vi ska, kan ta bort den här, fördjupa oss lite med funktion. Den säger så här, att om jag har x som är 1 och sen jag har y som är 5, eller 2, 7, 3, 9, alltså varenda x har endast ett bestämt y-värde, det betyder att det är en funktion, säger det. Ska vi titta här, kanske jag kan göra så här också. Så. Även den här kan funkar också som funktion. Till exempel tvåan där har 4. Tvåan där har 4. Den här ska vara negativ 1. Och negativ 1 där har 1. Och positiv 1 där har 1. Om två olika x-värde har samma y-värde, det är också en funktion. Därför de har varsin. Negativ 2 har ett bestämt. Bara 4. Positiv 2 har ett bestämt. Det är bara 4. Vi tittar på lite algebraisk då. Om jag har x1 så, och x2 kan vara y2 också. Då är det en funktion också. Det här två exempel, och den tredje som jag ska visa nu, de är jättesvårt att förstå från första början. Men genom att titta kanske många gånger på den här videon så kan kanske det kommer att lösa sig. När kan man inte ha som en funktion då? När det är x, till exempel x2 har 2 värde. Alltså ett x-värde har 2 i. Då kan det inte vara. Det måste vara ha ett bestämt y-värde enligt definitionen. Så till exempel, för att bara förtydliga, om den här tvåan har y-värde som är 4 och 3, det är inte en funktion. Okej, sammanfattning. Om ett x-värde har exakt y-värde, då är det en funktion. Ett bestämt y-värde. Men om ett x-värde har 2 y-värde, det är inte en funktion. Eller 3 värde, det är inte en funktion. Som sagt, en formell kan man, eller en funktion kan man representera den genom berättelse, genom formell,
genom värdetabell och genom graf. Det är den som jag tänker att göra med den här exempel här nu då, som ni har också i er bok. Okej, vi ska läsa. Ett flygplan håller en konstant hastighet av 8 km i timmen. Efter x timme har det hunnit y km. Det betyder så här, varje timme så åker man 8 km, alltså varje timme. Och det här är formeln då. Formell. Inte formell. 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 Och sen när man har gjort formell så har man värdetabell. En värdetabell ser ut så här. Det är en vanlig tabell med två kolumner. Det ena är x, alltså timmar, om ni vill skriva den. Och den andra är y, som är kilometer, om ni vill skriva den. Oftast i en formel, det finns beroende och oberoende variabel. Beroende betyder att den är beroende. Den måste hända någonting innan den kan reagera. Oberoende däremot, det är ni som läser formel som bestämmer. Oftast den är oberoende är x. Oftast. Så därför att det är oberoende så bestämmer jag vilket värde har x. Då bestämmer jag den här gången. Ni får göra nästa gång. Jag brukar börja med 0. Det kan man börja vilket tal som helst, men för enkelhetens skull så börjar jag oftast med 0. Det räcker med 2, med 3 brukar jag säga, men ibland det behöver mer än så. Så jag har tagit 4 stycken här nu då. Okej, y löser man genom att sätta in värde på x. Så om jag sätter in värde på x som är 0 så har jag 800 multiplicerar med 0. Då får jag 0 där. Som ni ser. När x är 1, det nästa, så skriver jag exakt samma. Jag gör det här för den här gången. Nästa gång kanske jag gör inte det. Jag ska bara berätta. Och sen 800 multiplicerar med 2 så får jag 1600. Och sen 800 multiplicerar med 3 så får jag 2400 km pratar vi om. Nu såg ni att jag är klart med formell värdetabell. När man har gjort värdetabell, då kan man sätta in dem i koordinat. Så x oftast som sagt är här, den horisontala. Och y är det vertikala. Och skriver jag här timme och här är kilometer. För att göra det så sätter in jag här 1, 2, 3, 4. Så 1, 2, 3, 4. Och jag gör här nu då så får jag 200, 400, så 24, 400 där, 800 där, 1200 här, 1600 där, 2000 där, 20, sen 2400 där. Så prickar vi dem när det är 0 och 0. Då går det igenom origo där som ni ser med gröna. Och när är 1 har gått en timme så den har åkt 800. Och den har gått 2 timmar så det är 1600. Det här är jag där. Och sen
tre timmar. Då är jag där. Och sen när man är klar med prickarna, då är man redo att sätta ihop dem. Så jag brukar sätta ihop dem. Jag har förberett linjalerna här, så sätta ihop dem. Så kommer de. Sen tar jag bort linjen. Så ser det ut. Den heter den här linjen. Den heter rät linje. Vi kommer att prata om det lite senare. Som repetition då. Ni behöver en berättelse för att hitta formell. När ni har hittat formell så kan ni använda värdetabell. När ni har gjort värdetabell så kan ni göra en graf. Och jag går vidare. Det här är en funktion. Det linjär också. Framöver i kursen så kommer jag lära vad är skillnaden mellan linjär och undergradsfunktioner och exponentiella funktioner och sådana vidare. Men just nu, det här är en linjär funktion. Vi skulle göra värdetabell. Så jag gör väl det. Så har vi x där och har vi y. Och sen behöver jag fyra stycken sådana. Det räcker med tre. Men jag vill göra ändå med fyra. Och så när man är klar med den så bestämmer jag vilka x vill jag ha. Och som sagt, jag börjar med noll hela tiden. Oftast, om man ser så. Och sen räknar jag i. Så i är lika med 3 minus 2, det värde till x som är 0. Då får jag 3. Och sen 3 minus 2 gånger 1. Och då får jag 1. 3 minus 2 gånger 2, så får jag minus 1. Och sen 3 minus 2 gånger 3, så får jag minus 3. Problemet är att vi har ingen negativa i här i vår i vår graf just nu. Jag kan göra lite. Nu har jag ändrat lite. Det kan inte vara exakt, men vi provar. Så här är x, här och y. Så när x är 0, då har vi 3. Så hittar vi i y-axeln 1, 2, 3. Så skriver jag där. Och sen när 1, då blir det 1. Så ser det så. Och sen 2 minus 1. Alltså 2 negativ 1. Och sen har vi 3 negativ 3. 3 negativ 3. Ah, det kan inte vara. 3 minus 6, ja. 3 negativ 3. Negativ 3. Här ska det vara. Förlåt. Här är det. Ska ta bort den. Och då, när man är klart med den så kan man sätta in dem. Så ser ni att den ser ut så här. Inte exakt, men ser ut så där. Det finns mer ni kan göra med funktioner. Till exempel ni har y är lika med 4x minus 3 som funktion. Sen gav dem värde för x. Så sätta in värde på det. Och så kan ni räkna y. Så y är lika med 4 multiplicerar värde på x som är 2 minus 3. Så har vi 8 minus 3 är lika med 5. Så har vi y är 5. Och sen vi har också y är lika med 25. Så kan vi sätta in också den. Y är lika med 4x minus 3. Så har vi 25 är lika med 4x minus 3. Ser ni att den är ekvation nu? Plus 3 där. Plus 3 där. Så har vi 28. Är lika med 4x. Dividera med 4 där nu då. Och 4 där. Så har vi x är lika med 7. Kan vi göra.